En träff på hundpromenaden. Men hejsan, är det verkligen du, Erik? Och lilla Buster också? Nämen hallå Sanna, vad kul att se er. Ja, det var ett tag sedan. Hur är läget? Det är bara bra, tack. Lite stressigt på jobbet som vanligt så här dags på året. Men man försöker hinna ut i dagsljuset så mycket det går. Själv då? Jo då, det rullar på. Jag faktiskt går att jobba hemifrån 2 dagar i veckan nu, vilket Buster älskar. Han tror ju att varje kaffepaus betyder en promenad. Visst är det så. Luna är likadan. Så fort jag stänger laptopen står hon vid dörren och viftar på hela kroppen. Titta på dem nu. De verkar ha saknat varandra. Ja, kolla! Buster är helt i sig. Han kommer att vara helt slut när vi kommer hem. Hur gammal har Luna hunnit bli nu? 3 år? Nej, faktiskt 4 redan i maj. Tiden går så otroligt fort. Vi har precis börjat en kurs i nosework med henne. Det är jätteroligt. Hon är så fokuserad när hon får jobba med nosen. Nosework, vad spännande. Vi funderade på det också. Är det svårt att komma igång? Inte alls. Man börjar med ganska enkla dofter. Det som är så bra är att de blir mentalt trötta på ett helt annat sätt än efter en vanlig runda. Har ni kört något speciellt med Buster på sistone? Jo då, vi kämpar mest med att han inte ska skälla på cyklister. Det går så där om jag ska vara ärlig. Han är lite väl vaktig ibland, men annars är han världens snällaste hemma i soffan. Asch, han är ju en ung hund fortfarande. Det hör till. Men du, har du hört att de ska bygga om den gamla hundparken borta vid Sen? Nej, faktiskt inte. Ska de göra den större? Ja, jag läste i lokaltidningen att de ska dela upp den i 2 sektioner. En för små hundar och en till stora. Och så ska de sätta upp bättre belysning. Men vad bra! Det behövs verkligen under vinterhalvåret. Det är ju kolsvart där efter 4. Man ser ju nästan var man sätter fötterna, än mindre var hunden är. Precis, det ser jag fram emot. Men du, hur går det med renoveringen hemma? Sist vi sågs pratade du om att göra om köket. Drömmen om köket. Jo, det är faktiskt klart nu. Det tog 3 veckor längre än planerat och kostade lite mer än vi tänkte. Men vi är supernöjda. Det blev en grågrön nyans som passar bra med trähuset. Vad härligt! Grågrönt låter jättefint och väldigt svenskt i stilen. Vi funderar på att måla om vardagsrummet, men vi kan inte bestämma oss för vilken färg. Allt känns antingen för lyst eller för mörkt. Det är alltid det svåraste. Men man får väl ta med lite färgprover och provmåla på väggen. Ja, det får nog bli så. Hör du, vad säger du om vädret förresten? De lovade ju sol hela eftermiddag, men det ser ganska mörkt ut där borta vid horisonten. Typiskt svensk var, eller hur? Ena sekund solglasögon, nästa sekund dunjacka. Jag hoppas vi hinner hem innan det börjar regna. Buster hatar att bli blöt om tassarna. Han blir så förolämnad. Ja, Luna är tvärtom. Hon letar upp varje vattenpul hon kan hitta. Men du, jag ska nog börja röra mig hemåt och börja med middagen. Ska ni göra något speciellt i helgen? Vi ska ju till skärgården en sväng. Mina föräldrar har ett ställe där som behöver tittas till inför våren. Lite krattning och sånt där, du vet. Men det ska bli skört att komma ut i havet. Det låter helt underbart. Finns inget bättre än skärgården så här året när det är lugnt och tyst.
Verkligen. Men du, vi får se till att se snart igen och kanske ta en ordentlig lång promenad när vädret är lite mer stabilt. Absolut. Det vore jättetrevligt. Jag hör av mig nästa vecka så ser vi om vi kan få ihop det. Det gör vi. Hälsa familjen så gott. Det ska jag göra. Häls hemma du med. Hej då, Buster. Hej då, Sanna. Ha det bra. Kom nu, Buster. Nu går vi. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Men hejsan, är det verkligen du, Erik? Och lilla Buster också? Nej men hallå Sanna, vad kul att se er. Ja, det var ett tag sedan. Hur är läget? Det är bara bra, tack. Lite stressigt på jobbet som vanligt så här dags på året, men man försöker hinna ut i dagsljuset så mycket det går. Själv då? Jo då, det rullar på. Jag faktiskt går att jobba hemifrån 2 dagar i veckan nu, vilket Buster älskar. Han tror ju att varje kaffepaus betyder en promenad. Visst är det så. Luna är likadan. Så fort jag stänger laptopen står hon vid dörren och viftar på hela kroppen. Titta på dem nu. De verkar ha saknat varandra. Ja, kolla! Buster är helt i sig. Han kommer att vara helt slut när vi kommer hem. Hur gammal har Luna hunnit bli nu? 3 år? Nej, faktiskt 4 redan i maj. Tiden går så otroligt fort. Vi har precis börjat en kurs i nosework med henne. Det är jätteroligt. Hon är så fokuserad när hon får jobba med nosen. Nosework, vad spännande. Vi funderade på det också. Är det svårt att komma igång? Inte alls. Man börjar med ganska enkla dofter. Det som är så bra är att de blir mentalt trötta på ett helt annat sätt än efter en vanlig runda. Har ni kört något speciellt med Buster på sistone? Jo då, vi kämpar mest med att han inte ska skälla på cyklister. Det går så där om jag ska vara ärlig. Han är lite väl vaktig ibland, men annars är han världens snällaste hemma i soffan. Asch, han är ju en ung hund fortfarande. Det hör till. Men du, har du hört att de ska bygga om den gamla hundparken borta vid scen? Nej, faktiskt inte. Ska de göra den större? Ja, jag läste i lokaltidningen att de ska dela upp den i 2 sektioner. En för små hundar och en till stora. Och så ska de sätta upp bättre belysning. Men vad bra! Det behövs verkligen under vinterhalvåret. Det är ju kolsvart där efter 4. Man ser ju nästan var man sätter fötterna, än mindre var hunden är. Precis, det ser jag fram emot. Men du, hur går det med renoveringen hemma? Sist vi sågs pratade du om att göra om köket. Drömmen om köket. Jo, det är faktiskt klart nu. Det tog 3 veckor längre än planerat och kostade lite mer än vi tänkte. Men vi är supernöjda. Det blev en grågrön nyans som passar bra med trähuset. Vad härligt! Grågrönt låter jättefint och väldigt svenskt i stilen. Vi funderar på att måla om vardagsrummet, men vi kan inte bestämma oss för vilken färg. Allt känns antingen för lyst eller för mörkt. Det är alltid det svåraste. Men man får väl ta med lite färgprover och provmåla på väggen. Ja, det får nog bli så. Hör du, vad säger du om vädret förresten? De lovade ju sol hela eftermiddag, men det ser ganska mörkt ut där borta vid horisonten. Typiskt svensk var, eller hur? Ena sekund solglasögon, nästa sekund dunjacka. Jag hoppas vi hinner hem innan det börjar regna. Buster hatar att bli blöt om tassarna. Han blir så förolämnad. Ja, Luna är tvärtom. Hon letar upp varje vattenpul hon kan hitta. Men du, jag ska nog börja röra mig hemåt och börja med middagen. Ska ni göra något speciellt i helgen? Vi ska ju till skärgården en sväng. Mina föräldrar har ett ställe där som behöver tittas till inför våren. Lite krattning och sånt där, du vet. Men det ska bli skört att komma ut i havet. Det låter helt underbart. Finns inget bättre än skärgården så här året när det är lugnt och tyst. Verkligen. Men du, vi får se till att se snart igen och kanske ta en ordentlig lång promenad när vädret är lite mer stabilt. Absolut. Det vore jättetrevligt. Jag hör av mig nästa vecka så ser vi om vi kan få ihop det. Det gör vi. Hälsa familjen så gott. Det ska jag göra. Häls hemma du med. Hej då, Buster. Hej då, Sanna. Ha det bra. Kom nu, Buster. Nu går vi. Innan ni lämnar oss idag vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen.